Okej, dags att sätta igång igen. Det finns mer i den här filen än det vi hann prata om före paus. Men jag kanske kommer tillbaka till den på torsdag. För nu vill jag gå in och komma igång med våra polynom. I DSL som Math-repot finns i alla fall den här filen som jag har utvecklat delvis nu. Den finns i en fil som heter apply.lhs i vecka 5:s katalog. Men nu går vi över till polynom. Så här har vi ett exempel igen på att vi tar en domän som ni redan känner till. Det var komplexa tal en gång tidigare, nu är det polynom. Och försöker analysera ett matematiskt exempel och bygga upp syntax och semantik för det. Så att man får övning på att plocka isär en matematisk text och leta efter typer, syntax och så vidare. Så den här definitionen definierar vad de kallar för polynomial. Och det är alltså en funktion p som vars värde i en punkt x kan skrivas på det här sättet. Så att de säger inte att uttrycket ska vara syntaktiskt på det här sättet. Det skrev de när vi pratade om komplexa tal i första veckan, så sa de att ett komplext tal är ett tal på formen och så a plus bi eller a plus ib. Här säger de istället att det är en funktion som är den egenskapen, att funktionens värde är lika med det här uttryckets värde. Och ja, vad är nu a0 till an? Jo, det är någon slags konstanter som kallas för koefficienter. De råkar skriva fel i boken, polynomial där. Och de vill försöka hålla reda på vad polynomets grad är samtidigt. Så då säger de att den största, högsta koefficienten får inte vara 0. Så att de kan skilja ut graderna. Annars kan man ju alltid till ett godtyckligt polynom lägga till 0 gånger x upp till 7 eller 0 gånger x upp till 14 framför det. Men här vill de, precis som vi brukar skriva ut vanliga tal i decimalsystemet, ha inga nollor i början. Och så står det också att det finns begreppet det här med degree då, alltså graden, gradtalet på ett polynom. Det kommer vi att prata mer om senare. Och att gradtalet för nollpolynomet är inte definierat. Men det jag skrivit upp till höger här är typer. Så vad har vi för typer? Så är det någon som har något förslag på någon symbol som dyker upp i den här definitionen och dess symbolens typ? Jag skriver upp några symboler som dyker upp i alla fall. Vi har p, vi har x. Har lite fetare penna. Px. A. N. Och så vidare ner till a0 och kanske hela a. A, n. Så någon som har ett förslag på någon av dessa, vilken typ de kan tänkas ha. Så det jag skrivit upp hittills är bara namnen, inte typerna. Så vilken typ av p, vilken typ av x. N kolon n, ja, nu kommer det mycket på en gång. Så n är ett naturligt tal, det tycker jag verkar vettigt. Och sen så är n ett naturligt tal, p är en funktion från r till r, det verkar ju också vettigt. X är ett reellt tal då, om det nu ska vara argumentet till den funktionen så verkar det vettigt. Och a är n till r, okej. Okay. Så för varje n så får vi ett r. Det betyder att alla de här är reella tal. Och att man ser indexeringen här som en funktionsapplikation. Ja, det är en fullt fungerande typning av detta. Alternativ är ju kanske om man säger att ja, polynomet kanske har typ x till y. Där x är en delmängd av r.
och så vidare. Och lika så, för ibland så är det viktigt att man har funktioner som inte är definierade på hela mängden. Men just uttrycket som vi har här är i alla fall definierat på alla är. Så det är ju generellt och bra. Okej, låt oss hoppa fram ett steg och se vad jag hade skrivit i som i förväg. Ja, här är också en alternativ typning, två alternativa typningar för A. Så den första är att säga att en funktion är inte från alla heltal till R, utan bara från mängden 0 till N. Det är en liten striktare typning då som kontrollerar att vi inte får sådana här out of bounds error. Vi försöker inte använda A utanför där vi måste. Och det som jag kommer att arbeta vidare med under den här föreläsningen är faktiskt den här typen. Att A är en lista av reella tal. Så funktion fungerar också bra. Men för att omväxla, vi har pratat så mycket om funktioner, så ska vi nu prata om listor. Och listan då måste ha längd n plus 1 om den ska peta i de här talen i sig. Och då betyder det också att notationen, ska kanske skriva här, att funktionen index som tar en lista av tal och så ett värde i mängden 0 till 1, sorry, 0 till 1 och sen ger ett reellt tal. Den funktionen index ASI har syntax AI. Om man vill bara matcha texten här så måste man liksom förklara då kanske att den här indexeringsnotationen här gör någonting. Så i det här alternativet längst upp så måste man kanske förklara att funktionsapplikation har den här speciella syntaxen att man skriver sitt argument en liten bit ner och i mindre typsnitt. Och i det här fallet så kanske man kan förklara då att ja, indexering har den här syntaxen. Nåväl, det var allt om typningen. Nästa fråga är då, vad är syntax om vi pratar om den essentiella informationen som behövs för att representera ett polynom? Och då har vi kommit fram till, eller ja, att det verkar som att en lista av koefficienter räcker för att klassificera polynomet. Om vi vet listan så vet vi hur lång den är, det vill säga n, och vi vet allt vi behöver för att beräkna ett värde givet ett visst x. Och själva funktionen som beräknar detta värde kallar vi eval. Så eval är den typiska strukturen, det vill säga den tar en lista av koefficienter till en funktion. Så det betyder att nu har vi någonting som inte är ett syntaxträd här. Vi har en lista av reella tal som syntax. Vilket kanske inte är den typiska syntaxen för ett polynom. Och här är det också intressant att notera att det här begreppet med vad som är syntax och vad som är semantik, det är lite grann som man säger på engelska in the eye of the beholder. Det beror på vilken kontext man är i. Så om vi tänker oss, jag ska försöka byta färg här så vi kan skriva någonting som en liten kommentar på sidan. Vi har funexp som vi vet är en syntax. Och om vi begränsar funexp, nu var det ett fult P där. Om vi begränsar funnex till bara de konstruerare vi såg i första halvan av föreläsningen så är faktiskt alla sådana funnex polynom. Så vi kan översätta från den till den här syntaxen, lista av koefficienter. Och vi kan översätta vidare från den till det som vi kallar här till vänster för semantik. Så det här är på något sätt, ja, om det skulle vara Java det här. Så skulle vi säga att den här första nivån, funexp, det är syntaxträdet för Java. Det här är bytecode. Och det här är semantiken, den verkliga funktionen som utförs av koden. Så det här är på något sätt
Beroende på hur man ser på det så kan man se det som syntax eller semantik. Och här nere är vi nere på semantik då. Så vi kan mycket väl tänka oss en ev-funktion här och den här andra funktionen eval här nere. Och kompositionen av de två, alltså kombinationen först ev och sen eval, är också en semantik som tar oss hela vägen från funexp ner dit. Så bara för att få in det i samma struktur som förut så kan det vara bra att tänka på det, att vi har flera nivåer att välja på. Vi kan mycket väl prata om, vi skulle kunna prata om på den här föreläsningen om hur man går från en funexp till en lista av koefficienter och se det som semantiken. Men vi kommer istället nu att fokusera på den andra delen. Att börja med listan av koefficienter och ta oss ner till semantiken. Eller baklänges. Så som sagt, ett sätt att tänka på det är att vi har nu en lista av koefficienter som någon slags bytecode-syntax mittemellan det stora syntaxträdet och en semantisk funktion i botten. Så några exempel och definitionen på eval. Så först och främst vill jag fylla i på vänstersidan här. Vad borde det stå för högerled för att beräkna semantiken för den tomma listan och för listan som inte är tom? Någon som har ett förslag där? Börja med den tomma listan. Vad är värdet av funktionen som representeras av en tom lista av koefficienter? Noll. Bra förslag tycker jag. Så listan av en enda koefficient, om det skulle stå en konstant, alltså jag kan kladda lite grann på den här definitionen lite kort och sen ta bort det igen. Så om vi backar ett steg, tar bort nollan och säger att vi har en lista lite svagare stil här, så ser vi ett litet C där. Om vi har listan med ett element och det är en konstant, ja då är det den konstanta funktionen som alltid returnerar C. Och om den konstanten råkar vara noll, så skulle det bli noll här. Men det generella fallet är att om vi inte har några koefficienter alls, så är naturliga sättet för en summa är att börja på noll. Om vi adderar saker, vad är naturliga nollelementet? Jo, det är noll. Så att om vi nu suddar tillbaka den här C och nöjer oss med den helt tomma listan, så är det faktiskt konstant funktion som alltid är noll. Notera att eval här har jag skrivit med två argument. Syntaxen, bytecoden för mitt polynom och sen ett värde som vi får in som indata till funktionen. Och så ska vi alltid ge ut noll. Okej, om den inte är tom. Ja, här kanske man egentligen behöver göra en matematisk beräkning av vad som ska vara. Men vi kan se bara till höger här på något exempel vad jag har tänkt mig. Så jag har tänkt mig att om vi skickar in listan 01 så ska vi få identitetsfunktionen. Det betyder att den konstanta termen är 0 och koefficienten framför x är 1. Och det betyder att vi ska i alla fall plussa på vad vi än gör här nere, så måste vi ta med a. Jag skriver alltså på ny rad här. Eval av a kolon as måste vara a plus någonting. Så att även om x är 0 så ska det bli a, minst a så att säga. Och det som är trevligt i nästa steg det är att alla komponenter i ett polynom utom konstanten kan från alla andra komponenter så kan vi bryta ut x. Det vill säga om vi har den här summan ai x upp till i, vi kan skriva det
från i lika med 0 då till 1. Vi kan skriva det som a0 plus summan i lika med 1 till n av ai gånger x uppe till i. Men vi vet här att det här i:et är alltid minst 1. Så vi kan bryta ut ett i. Så vi kan säga att det är a0 plus x gånger summan från i lika med 1 till n ai gånger x upp till i minus 1. Jag har brytit ut ett x från varje term och då har vi subtraherat 1 från exponenten. Och det kan vi i sin tur skriva som a0 plus x gånger summan från 0 och i lika med 0 till n minus 1 av ai gånger, nej, sorry, nu har jag, det är lätt att få fel här. Så om jag byter variabler i den här summan så att i nu går från 0 till n minus 1 istället för från 1. Så den första termen i summan måste fortfarande vara a1. Så det måste stå ai plus 1 gånger x upp i här. Det är lite kladdigt här nere, lite för lite plats. Men det jag vill komma fram till är att den här summan vi har, den är samma form som summan vi hade från början. Så den här är faktiskt lika med a0 plus x gånger eval as x. Alltså as här är resten av koefficienterna. Så koefficienterna från a1 till an. Tail, om man säger så, av den här listan. Så att jag kan alltså skriva ut det. Det här är a plus x gånger eval as x. Och jag kan väl sätta parenteser där för att tydliggöra vad som menas. Så det här är en multiplikation med reella talet x av resultatet när man applicerat eval as som är en funktion på x. Så notera att jag använder x 2 gånger. En gång före summan. Och en gång, ja, jag använder x många gånger. En gång i en stor summa då. Men rekursivt anrop så använder också x. Så jag får alltså en formel där jag steg för steg tar den första koefficienten plus x gånger resten. Vilket i sin tur kommer att vara nästa koefficient. Så det kommer igen vara en koefficient och sen x gånger. Så det är också ett effektivt sätt att beräkna det här polynomets värde. Okej, men nu har vi alltså de två fallen i evalfunktionen av den här bytecoden för våra polynom. Och då kan vi försöka fylla i här på höger sidan motsvarigheten till det här polynomet och det här polynomet. Så vi tar det nedre först. Så lambda x till vad borde det vara? Något förslag. Vi hade det på sliden för en liten stund sedan. Alltså polynomet, eller polynomfunktionen som motsvarar listan av koefficienter som bara en koefficient och det är ett c. Ja, precis. Lambda x till c. Så det är alltså det man får ut också av definitionen här. För att om det här uttrycket eval, om AS här är den tomma listan så kommer vi alltid få ut 0. Så den här komponenten kommer alltid vara 0 och därför är det bara första komponenten A, vilket är den här C. Alltså det är ju så i Haskell att syntaxen, det här är lika med C kolon tom lista. Så att vi kan matcha här att C är A. Tomlista är AS och tomlista kommer att ge oss 0.
Okej, okay. Och nu kanske man inte vill göra rekursiva genomarbetningen här, men om man tänker sig vad den här semantiken och syntaxens idé är, så är frågan, vad är det som bör stå här? Vilken lista av koefficienter är det som representerar funktionen x minus 1 i kvadrat? Ett minus två, ett. Ja, vi har konstanta termen 1. Vi har minus 2x och vi har 1 x kvadrat. Så vi har alltså en notation här, en sån här som jag sa, intermediate bytecode-aktig syntax för våra polynom som inte har exponenter och minustecken och ettor och x och sådana saker, utan den har bara den rent råa informationen vi behöver, nämligen koefficient, koefficient, koefficient och så slut på listan. Ja, det var illustration av själva datatypen, valet av notrepresentation. Och här hade jag räknat ut den någon gång i förväg, så den kan vi hoppa över. Så man kan ju tycka att den här notationen är uppenbar att den fungerar, men det finns faktiskt polynom som inte är så uppenbara att de faktiskt är polynom från början. Och det finns en familj av polynom som används ganska flitigt inom olika numeriska tillämpningar som kallas för Chebyshev-polynom. Och det här är en övning på matematisk definition med hjälp av homomorfi. Så Chebyshev-polynomen är definierade på det här sättet. Så de är specificerade som att Tn, det är alltså det Chebyshev-polynomet av grad n, ska vara en sån struktur att om man använder kosinus som homomorfi så kommer man från n gånger, alltså funktionen som multiplicerats här argument med n, till Tn. Och då kan man ju undra, vad i hela fridens dagar betyder detta? Och hur kan det komma sig att det finns kosinus som är väldigt trigonometriskt, multiplikation med konstanter i och för sig, och sen så hävdar man då att det här ska bli ett polynom. Dessutom så att jag har påståendet att det är en polynomfunktion här och den har grad n. Och det första steget man brukar göra för att kunna förstå en sån här matematisk definition, i alla fall enligt den här kursen, är att börja kolla på typerna. Så kosinus är en definition som är definierad på alla reella tal. Och vi väljer här för enkelhets skull, för definitionen, att definiera den bara på positiva tal. Så kosinus tar alla positiva reella tal till i, där i är intervallet minus 1 till plus 1. Och ja, stämmer det här? Jo, men det kan man ju tänka sig. Kos returnerar ju ett värde mellan minus 1 och plus 1. Så att var vi än börjar så kommer vi alltid in i det intervallet. Och det är relevant att hålla reda på det eftersom det visas, vi vet att den här homomorfi-diskussionen, så pratar man om att man kommer från en typ A till en typ B eller en värd A. Och i den här A-värden så är det alltså reella tal, positiva reella tal som vi arbetar med. Och i den andra värden är det den här typen I som vi arbetar med. Så Tn som polynom här är alltså av det här exemplet när vi inte definierar den för alla reella tal, utan vi bara definierar den för värden mellan minus 1 och plus 1. Och den ska både ta in det och ge ut det, precis som alla de här konstruerarna brukar ha. Nu är det här ett typiskt exempel som expolog och sånt, att det är inte syntax och semantik, varken på vänster sida eller på höger sida. Utan man kan väl kanske hävda båda två är semantiker. Men i alla fall, låt oss försöka se vad det här betyder. Låt oss försöka verifiera ifall det här verkligen finns ett polynom Tn för de första små talen n, 0, 1 och 2. Så n, 0, ja, första steget förresten är om vi tar H1 så vet vi hur H1 definierat från första Jamboard-sliden idag, nämligen för alla V, jag skriver V för vinkel här, som är positiva reella tal, det är vinkelradianer. Så det står här är att kosinus, det motsvarar vår eval, alltså vår kosinus av n gånger v.
En gånger är den här funktionen och v är vår variabel. Det ska vara samma som tn efter att vi har applicerat cosinus, vår konstiga eval-funktion här på vinkeln. Så det den säger är alltså att cosinus av n gånger en vinkel, om man multiplicerar en vinkel med ett heltal, och den typen hade jag inte skrivit ut, men det är implicit att jag ska skriva det då. N är ett heltal. Så. Den funktionen, alltså för dubbla vinkeln till exempel, eller trippla vinkeln, eller sjudubbla vinkeln. Så det här specifikationen av Tn hävdar då att det alltid går att skriva den som ett polynom av cosinus. Så vi kan alltid bli av med heltalsmultiplar av vinkeln innanför cosinus till bara cosinus av vinkeln. Det kan ju vara praktiskt att veta om man vill ha några stora ekvationssystem i liksom trigonometriska sammanhang. Så låt oss se vad de betyder i de allra enklaste fallen. Så om n är 0, då får vi n gånger v är lika med 0 här. Och då är påståendet att t0 ska vara ett polynom som uppfyller att t0 av cosinus v ska vara cosinus 0. Så vad måste då t0 för alla x vara? Vilket uttryck borde vi skriva här till höger? Ett, precis. Cosinus av 0 är 1. Och här får vi alltså den ganska tråkiga polynomfunktionen som är konstant lika med 1. Man kan ju kolla om villkoren verkar stämma. Så det står att den ska ha grad n. Ja, det konstanta polynomet som returnerar 1 har grad 0. Så det verkar stämma. Det ska ingå, funktionen ska alltid returnera något i det här intervallet. Ja, 1 ligger ju i det här intervallet, x mindre än lika med 1, så att det verkar stämma. Okej. Så första t0 har vi lyckats verifiera att det är korrekt. Vad händer med n lika med 1 då? Ja, då får vi 1 gånger v, vilket är bara v. Cosinus v ska vara t1 av cosinus v. Så det här n har blivit 1 här och cosinus v bara samma sak. Så hur kan vi definiera polynom t1 eller en funktion t1 så att vi får cosinus v om vi applicerar det på cosinus v? Vad borde det stå här? X, precis. Och då får vi kolla igen då. Är det här ett polynom av grad 1? Ja, det har exponent 1. Uppfyller det villkoret att det ligger i intervallet minus 1 i 1? Ja, då kollar man på typen. X som kommer in ska vara i intervallet. Ja, då kommer ju definitivt värdet som kommer ut också vara intervallet. Så att det här är alltså definitionen av det första, eller ja, Chebyshev-polynom av grad 1. Okej, ett till fall. Om vi tar 2. Så då har vi alltså cosinus av 2v. För n är lika med 2. Och här har jag då fuskat och slagit upp i en tabell att cosinus av 2v är faktiskt 2 koskvadrat minus 1. Och nu hävdar vi då att det ska vara lika med t2 av cosinus v. Så vad är i så fall t2 för att den här likheten ska gälla? Ja, vi har ett förslag i chatten här. Det är alltså 2x kvadrat minus 1. Och som förut så behöver vi kolla villkoren. Är det här ett andra grads polynom? Ja, det stämmer väl. Högsta koefficienten eller högsta exponenten på x är 2. Och har det rätt typ? Om vi ger ett värde mellan minus 1 och 1, kommer vi få ut ett värde mellan minus 1 och 1? Ja, det kanske inte är jättelätt att se omedelbart. Men vi vet i alla fall att x kvadrat är en så kallad glad kurva. Den ser ut någonting i den här stilen. Och
Så att om vi vill leta efter minimum och maximum och sådana här saker, så vet vi att ju längre bort från noll vi kommer, desto större värde kommer den att ha. Så att det räcker att kolla vad värdet är minus 1 och plus 1 och 0 är. För den kommer att ha minimum i 0, den kommer att ha maximum i plus 1 och minus 1 i det här intervallet. Sätter vi in x är lika med 0 i det här uttrycket så får vi just minus 1, vilket är i intervallet. Sätter vi in x lika med 1 eller minus 1 så får vi 1 eller minus 1 till kvadrat blir 1 gånger 2. Så det blir 2 minus 1, vilket är 1 plus 1. Så den ligger precis inom intervallet. Och det är faktiskt en väldigt trevlig egenskap hos dessa Chebyshev-polynom att de alltid fyller ut sin ruta och de håller sig inom sin ruta. Så de har begränsade värden mellan minus 1 och 1 då. Okej, så att vi har i tre fall hittat ett uttryck som vi faktiskt kan hävda är polynomfunktioner för T0, T1 och T2. Och vi kan också skriva uttrycket i det generella fallet som en funktion. Det vill säga om vi säger att vi vet att kosinus kan inverteras på intervallet minus 1 till 1. Så kan vi beräkna en vinkel v från varje x. Och då kan vi sätta in det som vinkeln v här och definiera att tn generellt sett är kosinus av n gånger arkos av x. Och nu bevisar vi inte det här. Det finns en övning som ni kan göra den här veckan att bevisa att det här alltid blir en polynomfunktion. Men det här är ett klassiskt exempel på en funktion som definitivt inte ser ut som ett polynom. Syntaktiskt sett finns det kosinus och arkosinus och multiplikation. Det finns ingenting i den här beskrivningen som ser ut som summa ai x upphöjt till i. Så att det är verkligen en intressant egenskap att alla dessa t:n ändå blir sådana funktioner. Polynomfunktioner som kan skrivas med n plus 1-koefficienter. Och det finns många fina regler för hur man räknar ut de här koefficienterna. Okej, det var exempel på polynom som inte ser ut som polynom. Bara för att visa att det finns mer än bara den syntax vi hade förut. Nästa steg är också relaterat till en bonuspoängsövning den här veckan, precis som Chebyshev. Det är att försöka räkna ut hur vi kan kombinera våra listor av koefficienter. Så frågan är här. Vi vet att vi har plus minus gånger 0 och 1 på funktioner från R till R. En så kallad ringstruktur som vi pratade om också i Haskell Emacs-kodningen. Så kan vi hitta operationer på de listorna av reella tal så att eval är en ringhomomorfi. Det vill säga, det är inte så syntaxträdstrukturaktigt här. Vi är inte så intresserade av hur liststrukturen bevaras, alltså tom lista och kons. Vi är intresserade av att veta hur addition, subtraktion, multiplikation, 0 och 1 kan uttryckas. Och i jämförelse med det vi pratade monoid homomorfi förut, då hade vi en syntax som vi ville hitta semantik för. Nu har vi en semantik som vi vill hitta syntaxoperationer för. Så vi vet redan hur man gör med funktionerna på den semantiska sidan och vi vill komma fram till hur vi ska arbeta med koefficienterna. Och jag kommer att arbeta igenom här nu under den närmaste stunden. I alla fall början på ett bevis för hur addition av sådana här polynom ska vara. Och jag vet att ni vet vad svaret är. Alltså om man har en uppsättning koefficienter för polynom så behöver man bara addera dem, vill säga, punktvis i listan. Men det intressanta här är hur vi använder bevistekniker och saker som vi har lärt oss i vecka 2 och tidigare. Så som sagt, formellt sett så vill vi veta, just den delen jag vill titta på nu är addition. Och vi vill veta om det finns en add-funktion så att eval
tar oss från add till addition på funktioner. Och då är första frågan, vad har add för typ? Och det har jag ju i mer eller mindre avslöjat genom att säga att vi pratar om syntaxen här. Så att add ska alltså ta två listor av reella tal. Och det ska ge ut en ny lista av reella tal. Och det finns egentligen fyra fall. Man kanske kan reducera dem något mer också. Och huvudfallet, det som kallas core där nere, kommer vi att titta på senare. Men om vi börjar med att som uppvärmning fylla i de tre första fallen. Så om vi ska addera två tomma listor. Så då är frågan, vad borde svaret vara? Det vill säga, vad ska det stå här? Ja, tom lista är förslaget. Det tycker jag verkar vettigt. Och varför? Jo, för att tom lista motsvarar 0. Så det här egentligen säger, vad är 0 plus 0? Jo, 0 plus 0 är 0. Och strikt sett så är det, handlar det om, vad är 0 plus 0 på funktioner? Men funktionen som alltid ger 0 representeras av den tomma listan. Okej, om vi ska ta 0 plus en funktion representerad av BS, vad borde vi få då? BS, precis. Det är alltså rimligt att tänka sig att om vi inte har någonting att lägga till så borde vi bevara den här lagen om att nollan inte ändrar till argument. Och då motsvarande förstås av symmetriskäl får vi AS här. Det betyder att alla fall när någon av listorna är tomma är omhändertagna. Och det som vi har kvar att hantera är det här fallet. När både AS och BS har matchar det här delen av vår definition av eval. Vi ser att det finns minst ett element i listan. Det kanske är bara ett element, men minst ett i alla fall. Så rent strikt sett vad vi vill visa här då är det som jag har skrivit uppe till höger, nämligen att eval tar add till funktions, vad jag kallar den, oadd. Och om man skriver ut det så säger den att för alla par av listor AS och BS ska eval efter syntaktisk addition ge samma sak som eval på de två listorna och sen semantisk addition. Och det här beviset kan göras med strukturell induktion över par av listor. Och vill man vara formell här, vilket kan vara nyttigt, så definierar jag ett predikat P som varande på något sätt innehållet, huvuddelen av den här egenskapen. Jag har hoppat innanför kvantorerna AS och BS och bara skrivit upp samma sak igen. Så den egenskapen ska jag bevisa och jag ska bevisa den genom att ta de, kan vi säga, tre basfallen. Det här som vi har tittat på nyss, vad händer i de fall när man har minst en lista tom? De kommer jag inte att expandera. Och sen induktionssteget. Så här är alltså kvantorer som ser till att vi arbetar med alla A, B, AS och BS. Vi antar som induktionshypotes att den här egenskapen gäller för AS och BS. Och vill visa att den gäller om listan är ett steg längre. Så det är ungefär samma sak som vanlig induktion. Vi har någonting som är lite mindre här och så någonting som är lite större här. Och så kan vi stega oss fram till godtyckligt stora listor av det. Och den här strukturella induktionens slutsats blir då att det för alla AS och BS gäller egenskapen P. Och P för alla ASBS, det kan vi just känna igen som H2 här uppe då. Det är precis den egenskapen som vi är ute efter. Okej. Okay. Så nu är det då ett antal steg man behöver göra. Och det här är en övning då på att försöka utföra operationer som vi alla, varje operation är väl definierad. Vi vet precis
vad var och en av de här definitionerna ska göra. Vi ska se om jag lyckas redigera den här på ett läsbart sätt. Så först står det då, det vi börjar med, att vi vet att eval a kolon as ska funktionsadderas till eval b kolon bs. Och för att kunna veta vad vi får för funktionsvärden så applicerar vi det här på ett visst x. Så notera att hela det här uttrycket i parentes är en funktion och vi applicerar den funktionen på x. Och oadd, o plus, har en definition som säger att vi ska applicera eval a kolon as på x och addera det till eval b kolon bs på samma x. Så vi har alltså två funktioner på varsin sida av o plus och de används var för sig på x. Så det är första steget. Den gör inget annat än expanderar definitionen av o plus. Vi kan göra motsvarande med eval. Strax ovanför här så står det vad eval ska vara lika med om man har en lista med minst ett element. Så att det blir a plus x gånger eval as applicerat på x plus b plus x gånger eval bs applicerat på x. Jag är inte världens bästa på att skriva på den här plattan, men jag hoppas att det är någorlunda läsbart. Sen finns det bara vanliga aritmetiska regler som gäller i alla ringar. Att jag kan flytta om ordningen på addition. Och jag kan multiplicera in och ut x. Alltså multiplikation distribuerar över addition. Så då kan jag samla ihop a och b här först. Och sen säger jag att det är x gånger eval as x plus eval bs x. Så det här var vanliga algebraiska regler då. Här kan vi känna igen ett uttryck som har en funktion applicerad på x två gånger med en addition emellan. Vilket gör att vi kan köra definitionen av o plus baklänges. Jag sätter en liten parentes här också för att hitta mönstret. X gånger. Så det här är alltså eval as plus eval bs. Det här är en funktion applicerat på x. Och nu så använder jag induktionshypotesen. För den här additionen av två funktioner med as och bs och eval, den har jag antagit att jag kan skriva om till ett anrop på eval med add. Så att jag har fortfarande kvar den yttre delen oförändrat, a plus b plus x gånger. Men här inne så har jag gjort om det till bara känna igen mig här. Eval, ja det blev en parentes för mycket, bort med den. Eval add as bs. Och den applicerat på x. Så notera hur jag bytte ut det här uttrycket som också finns i vårt induktionshypotes till det här uttrycket. Det här uttrycket. Eval av ad av bs. Okej, vi är väldigt nästan nära framme. Så hela det här uttrycket känner vi också igen som ett mönster som vi har sett här uppe. Oj, nu har jag ritat det jag inte skulle rita. Så jag kan notera att det här är faktiskt ett anrop till eval på en lista som innehåller a plus b som första element. Och add as bs
som svans. Jag har alltså plockat A plus B dit och add ASBS hit. Och annars använt bara definitionen jag skrev här. Kan man väl säga från höger till vänster om baklänges. Och vad har vi gjort? Jo, vi har kommit fram till ett uttryck som har en form som passar ihop med det vi vill. Nämligen att vi vill ha ett syntaktiskt definition av add. Så vi kan då definiera vår nya add-funktion och säga att det här är faktiskt lika med add av a kolon as och b kolon bs. Så i det här sista steget så har jag alltså, som det står i grönt här till höger, definierat add, alltså gjort den definitionen som jag kallade core innan. Så jag bara tar, även med ett par minuter över nu, sammanfattar detta. Så ser vi att vi har fått de fall vi hade sedan tidigare. Och det sista fallet, att om vi adderar två listor av koefficienter så ska vi addera de första komponenterna. Och vi ska addera resten av listorna rekursivt. Och det man i praktiken får ut av detta är att vi kan göra en instans av additive. Den här funktionen add motsvarar addition och den tomma listan motsvarar nollan. Så att vi kan alltså jobba med listor av koefficienter i den här additive-klassen. Vi kan skriva godtyckliga uttryck som de jag skrev i början på, eller andra halvan av första föreläsningen en timme sedan. Jag kan, om jag skriver lista 1, 2, 3 plus lista 3, 4, 5 så kommer den då att rekursivt plussa ihop komponenterna korrekt som polynom. Okej, det var allt för dagens föreläsning. Dags för övning.